Hej, det här är Ludde och Vretling från Holy Shower Gaming, fast Vretling inte med. Va? Nej, det är det inte. Kolla, det är så gatt, vilken jävla ping. Okej. Okay. Måste jag bara få bort gummisnodden från min hand. Okej, det blir ingen, eller jo, det blir skillnad, jag lägger på 20, nej 14. Ja, men du kommer känna dig när du springer. Du kommer känna dig när du springer. Ja, det laggar faktiskt lite mindre, vi skulle gå bort va? Ja. Ej, jag glömde köpa en HP. Men vad fan, skynda dig, vi har inte hela dagen på oss. Jo då. Jag har hela dagen på mig. Det är nio år imorgon, Vretling, det är nio år. Du, din snägrip, alltså din boxningshandske som drar tillbaka folk. Ja. Skadar den någonting? Ja. Hur mycket då? Det skadar 60 plus 8, fast det skadar ju mer högre level kanske, fattar. Okej, nu fattar jag. Tog du den eller? Ja, jag börjar alltid med den. Kom fort. Alltid. Det är min tredje eller fjärde gång som blitz, tror jag. Okej, nu kommer Twitch här. Okej, men akta, han börjar alltid med stealth. Om han är bra Twitch. Jag märkte det nu. Ska jag dra honom? Ja, dra. På han! Det är bra, vi får den här killen. Det är fint, Vetling. High five! Eller fan tillbaka till spawn, eller ta alla potions du har. Det var ganska onödigt med att ta den där potion. Jag skiter i det. Jag är gangster. Går du till span eller ja? Ja, det jag står här och drar in dem om de kommer nära. Eller jag skiter fan i span. Nej, gör det. Vi har kört säkert game. Minus har inte spanat än. Okej, de har så gatt där. Ja, jag vet. Ja, jag ska ta lite chill. Akta! Vilket svin han missade. Oh! Såg du missen? Vilken pajas! Ja, håller med. Noob. Jag ska inte skada ett skit liksom. Och ändå skadar jag mer än han. Nej, han gick in i busken, han kommer stå där och trampa i marken så jag backar. Han kommer dra en attack in i busken, så jag vill se. Så springer dit och in honom. Nej, han gick runt. Fan, jag trodde jag var smart. Det är Twitch, ska jag in honom eller jag väntar på dig? Jag står redo. Jag är redo. Och så kommer en minion för att flytta på. Han träffar dig. Ja, det är med för den. Nej. Han har aldrig träffat mig. Noob. Men jag har skit om cooldown så jag kan inte göra ett skit. Vi står bara. Jag kan dra in... Alltså jag är skitbra med liv. Nej, de stealthar. Hur fan kan de se oss? Twitch stod i busken med oss. Äckliga jävlar. Kom ihåg att jag inte hittar ett skit så jag måste döda lite minions. Eller stå bredvid dig när du dödar minions. Du, se till om jag ska dra någon nära turret. Och vem och hur. Tjugat! Nej! Det var lite små nära. Jag har inte sovit innan, för jag sett det bättre. Nej, käften alltså. Vi tar skit som vi kan. Nej, han kommer ställa för att vara äcklig. Ja, men alltså, om vi kan välja så har vi Twitch. Okej. Okay. Ja, det är basic. Ja, jag fattar. Där är han. Här kommer han. Ta han. Det blir inte fint, det är fint. Ja, jag tar assist utav kill, så jag nöjer mig med assist. Mad, cause bad. Och du, exhaust. Snäll på Ike. Va? Nej, jag kör ignite. Oj, jag gick in i den där. Nej, skadade inte ett skit. Noob 20. Dolen hoppar över. Kom igen! Stanna honom om det går! Nej, skit i it alltså, men jag hade ju... Kan jag drita? Nej, jag har ingen mana alls. Ska jag boxa eller? Tagga långt. Silence hjälper ju när man inte har mana. Vad tagga långt? De här minuskarna... Minionsen. Nej, de kommer ta mig. Kolla nu. Hjälp, kom. Nej, fan, har en dubbelflash. Nej, det var du som flashade först. Jag står här. Ska jag recalla? Jag har ingen mana. Nej, vänta, jag behöver lite mer pengar först. Lite cash, vet du. Jag tror... Han kan vara i busken den jäveln. Jag hoppar på han, ta en kill. Om du kan. Rush!
Jag boxar vid Twitch. Twitch tar mig alltså. Jag glömde använda min health potion fast den hade inte hjälpt så. Det här var inget bra. Den här är lite mana regen, så nu kommer jag kunna hålla längre. Boots skulle inte vara helt fel. Jag är så smart, jag drar min W på spawn. Så fylls mannen igen. Så är det, så fylls mannen igen. Om du fattar grejen antar jag. Ingen inte fattar med LOL. Vissa items är grönt runt om, kan man klicka på dem eller vad är grejen? Ja. Nej. Alltså, men du måste läsa på dem. Står det unique passive, då kan du trycka på dem. Nej, passive kan man inte klicka på. Nej, unique active menar. Okej, okay, det står passive, om det står passive och den är grön. Ja, men då är det bara att den har någon sån här effekt. Jaha, det är väl allt. Ja, men att du det är inget du kan trycka. No. Ofta Twitch inte kom fram. Nej, måste du, kan jag dra recallen eller? Köpa. Gör det. Vad tycker du? Ska jag köpa Sheen för burst damage eller så att vi kan sustaina i lanen hur länge som helst? Kör en Sheen. Nej, jag sköt i det. Jag drar så jag aldrig behöver byta längre. Alltså han stamp. Sugat kommer där bara stamp on the ground. Och jag bara jump. Fick ni G på er att sånt här kör? Nej, jag tror vi G. Vi var nära MVG. Nej, käften. Kom då Sugat, noob. Tänk på Twitch där. Den är inte alls, han vill kolla. Han silensar mig. Du. Jag skiter i det här. Nej, men Twitch. Jag kom Twitch. Twitch, jag visste det. Och därför alltså, jag kan hoppa ner bakom honom, ska jag göra det? Gör det. Vad fan annars ska du göra? Ja, men ska jag hoppa, alltså här. Jag slår upp deras minus i luften. Wow, Twitch Stelfa, han är där. Han är Mr. Twitch. Jag ska försöka grabba honom. Nej. Jag hoppar på Sugat när som helst. Ja, vad du vill. Varför silensar han mig? Han stör. Kom då! De är exhausta. Skulle vara nice om vi fick ulti innan då. Kom igen. Kolla. Nej. Vilket rövhål. Så hoppa på Sugat, så bara stanna. Jag tror att han ställde för busken och gick över till oss. Eller då kommer minnesen, nej. Jag är rädd. Hoppa på Sugat eller? Jag är rädd Oskar. Men hoppa på Sugat då? Det skulle vara nice om jag kunde nå honom med min arm. Ja, jag skiter i det. Skit. Pretty much owned. I love myself. Här. Ja. Ta han. Fint. Vackert. Jävla silence alltså. Titta, nu får jag upp HP så jag slipper recalla. Ja, det är smart. Jag har min ulti nu också. Min ulti, jag behöver inte använda den. För den måste ta en passiv. Ska vi försöka hoppa på honom eller? Jag kan grabba, nej. Vad gör hans ulti? Hans ulti? Ja. Han skjuter långt som fan. Sådär, det är hans ulti. Fast den är ganska svår att träffa med faktiskt. Kolla här, jag grabbar. Nej, det var nära. Ska vi dra recall med det? Ser de här blixtarna från himlen, det är min ultis passiv. Den är fin. Ni har mig till en okej farmer. Eller vänta. Jag behöver lite mer cash. Kom, vi stannar kvar i lanen lite. Ja, men akta Twitch, han kan rapa sönder dig. Man kan stå bakom dig. Ja, men jag har flash exhaust. Och mana. Ska hoppa på honom eller? Nej, ingen hoppa på, ingen hoppa på. Bara farma kors. Inte hoppa på då. Inte hoppa på. Är det bäng? Shit. Och så hoppar du på. På han. Oh, hur fan dog jag? Han drog väl sin ulti. Är han på 6? Vad fan, vad gör hans ulti då? Alltså den skadar sjukt mycket. Den heter Fizz. Det gör så att han blir större. Heter den Fizz?
Den heter Feast. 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 Jäklar, ja. Jag var och kollade någon annan. Inte Fist då då. Utan typ McFeast. Jo, exakt, McFeast. Mm. Ja. Jag kunde inte använda min ult. Alltså jag visste lite hur Victor the Machine Man, eller vad fan han nu heter, kör. Alltså kan du någonting om honom? Du vet att han börjar med ett item som han kan uppgradera. Vad fan heter det? K-någonting. Spring mot mig. Jag försöker. Det var väldigt försök. Han är säkert ställd för att jag skiter i det där. Han är säkert efter mig. Jag klarar mig. Ja, bra. Jag chillar i spanet typ en sekund. För musik. Jaha, var fan då för? Fixa pengar eller? För det, nu är jag klar. Låna pengar. Brukar glida runt. Prata strunt. Jaha. Alltså nu kommer jag göra sick damages. Sick. Du, du har levelen. Jag vet, men min ultis passive är skitfin. Den är läskig. Ska vi bara pusha? Oh shit, där var han. Snubbel till rövhål. Hade inte varit massa minions i vägen när det grabbade honom bara. Mm. Min ulti drar 250. Alltså HP. Det var inte mycket. Jag var tvungen att kolla mitt HP. Alltså... Jag försöker, vad fan klickar på den där, jag ser mitt hopp där nere. Vad sa du att du körde med för summoner-spelsen igen? Du kan ju kolla. Hade jag ultar minions. Jag måste levla lite vetter. Till box! Jag skiter i honom. Vet du vad skulle vara snyggt? Om jag slår upp någon i luften så drar jag ut min arm under dem. Om det skulle gå. Det är ju bara fail. Nej, alltså jag drar träffar nästa. Jaha. Wow. Och han har långa pilar nu. Noob. Va, vad gör vi då? Taggar vi långt? Ja, han stealtha. Jag tror han står där. Ja, ja, min ult. Kolla här. Jo, han står här, han står här. Okay. Där, jag sa ju det. Ja, min arm åkte inte ut när jag... Oh shit, alltså backa mannen. Fuck, nu fick... Gå på Shugat, gå på Shugat. Nej, jag kör... Vadå gå på Shugat? Kolla deras open. Jag är död. Min passive räddade mig. Vad bra. Vad gör du då? Jag satsar kill eller? Jag vet inte fan, ställ fan, nu är jag livrädd. Spring därifrån, jag håller länge. Okej, jag springer. Där kommer Shugat. Inte helt fel, Ludde. Jag vill ha kill. Oh shit, shit, shit. Rädda mig. Jag är död. Alltså, åh. Säkert dödat han där. Jävla skit. Jag blir fan förbannad på Twitch. Jag ska alltid förgifta. Vi vinner på sustain. Alltså, så vad vill du? Att vi håller oss i liv och levlar. Ja. Kolla våra kills och assists. De går ihop. Ja, lite grann. Var det lite? Det är som ett jävla pussel. Jag liksom 1-4. Eller nej, vänta, du har ingen mer kill än min assist. Exakt. Hur fan går det ihop? Ja, alltså det är ju lite... Jag har käften på det. Det är lite shit här och där liksom. Kan man jangla med... Okej, nu twitchar. Åh, vi vill att han ska anfalla mig. Nej, inte Machine Man! Alltså, åh. Oh. Varför vill du att Twitch skulle anfalla dig? Jaga! Chasa! Ta han!
Kom igen, vi måste få honom. Håll bara honom. Jag tror han tar mig, ja det gör han. Nej. Jo, fast jag har min passiv. Ta han, ta han. Bara gå på, vi äger honom. Nej, shit, han dör. Yes. Fint, Vetling, fint. Nej, nu börjar min hårddisk blinka. Oh, vad då? Vad betyder det? Jag vet inte, jag tror den bytte såhär 2 minuters skit. Ja, jag kollar. Båda kollar. Vad chillar man på nu då? Alltså, jag köper bara mana. För min passiv gör om mana till HP, det är skitfint. Kolla, jag är snabbare än dig. Jag springer som ett jävla mongo också. Fuck. Det är nice. Du, kan vi fixa blå buff åt mig? Åt dig? Mm. Är det någon som kan mana är det ändå jag, men ja visst. Jag kan plocka fram honom. Ja, men den där cooldown reduction, vet du mycket? Men chilla, gå inte på, jag ska göra en jätterolig grej. Kör vi. Vad är det som kul med det? Allt. Jag ser till att du slutar anfalla nu. You mad? Jag visste det, min ultis passiv. Sorry mannen. Du säger, jag visste det. Schysst. Ja men jag vet inte bara shit, min ultis passiv. Men jag sprang iväg, men vi går och fixar den andra, det finns en till blue buff. Nej, vi tar Twitch istället, han sänker vår turret. Du, jag behöver mer mana än dig, så det var bara bra. Vänta, vi chillar. Nej, kör. Rush. Ja, men han kommer ju bara ställa. Nej, kolla här. Så då man... Fail. Han är fortfarande här. Jag säger ju det. Han är fortfarande på den här sidan. Nej. Nu drog vi liksom massa värdelös man åt helvete. Nej, inte för mig. Här såg jag. Och det är Twitch. Och jag är död. Driver. Save my ass. Ja, jag har ult i alla fall. Jag med. Okej, jag kör den här. Kolla här. Jag tar Twitch. Snyggt. Jag tog sugar. That we do it. Åh, oh, nej, jag har röd buff. Nej, det är inte helt fel. Nej. Jag får 25G per minion kill. Då går det upp. Jag tror jag fuckade Masteries. Jag har min W på turreten alltså. Vi sänker den. Där. Nu är det dags att hämta blå buff åt mig. Okej. Okay. Och så kan vi... Nej, kom, ta en timme och gå dit. Och? Okej. Okay. Jag springer förväg. Vi gankar där uppe också. Ja, vi är på 11 liksom. Vi är en strong combo. Försök att inte bli sedd. Nej, men jag drar. Oh, vadå, försök att inte bli sedd? Jag tänkte springa. Nej, skit i det. Vi springer förbi. Kom. This is how we do it. Jag blir träffad. Så bara rusar förbi, hoppas att vi inte... Jag blir träffad. Ja, vad spelar det för roll? Vad säger oss? Nej, men... Ska vi ta blå buff? Kom då. Eller ska vi satsa på dem? Nej, kom. Jag har honom här. Han är här. Kom då. Jag är på väg. Skynda innan han dör. Jag måste dra den där. Men vad fan, du har ju dragit här, över fort. Ja, jag sa ju det. Tror jag. Okej, där är jag. Fitta. Jag var från det busken. Men du är osynlig. Jag vet, inte du. Ta honom. Kom igen. Bra. Jag rushar. Vänta, min passiv. Vi jagar av Nidalee, spring. Du ska springa. Jag försöker springa. Jag ska inte vända. Jag är död. Jag fick ett spjut på mig. Nej, jag dodgade så jävla fint. Åh, jag överlevde. Min buff var ändå borta. Shit, de kommer. Spjut! De träffade minion. F
fan jagar robotar med spjut? Vad är det för jävla mongo? Okej, okay, Mercury Treads. Vad ska man köpa sen? Och så får man inte ens assist, så han var värdelös. Frozen Heart. Åh, här ser lite smaskigt ut. Jag är sugen på lite tjej. Jag vet inte känna dig längre, du vet att de försöker förändra. Frågan är, vart är denna lilla tjej? Alltså Vretling, sluta! Jag vill inte! Jag vill inte känna dig. Du ska hålla på så här. Jag går och la min ulti på min... Åh, tjejen är där nere. Jag ska la min ulti när jag bara kan boxa. Mm. Jävla blue buff! Den ska spana nu. Eller när som helst. Jag väntar fan. Jag tar kamparskog. Akta Shogat, du kommer dö. Twitch kommer bara så, nej, han står dum i huvudet. Han bara står där. Nu levlar jag. Jag levlar igen. Okej, Twitch kan komma efter dig. Kan. Jag skiter inte, jag går på en. Jag står bara och väntar på en buff. Den ska spana nu. Om ingen har tagit den. Wayne har den säkert. Vilken killstil, ass. Jag skiter i det där, jag tror Wayne tog den. Jävla killstil. Ja, men fuck it. Jag kommer inte fucka den. Hur man är på topp, hör jag. Va? Okej, jag åker inte tanka minions, det känns värdelöst. Skit i det, det var Wayne, han låg sin ulti. Shit, den börjar skada lite. Ser ni VV eller? Va? Alltså Warwick, han är inne i skogen. Borde fan gå på han. Var igen? Warwick och Knight eller kommer. Mot mig? Nej. Där liksom allt bråk är. Jaha, jag vill inte vara med för jag är en fredlig jävel. Döda bara de här små jävlarna som jag kan döda. Sexuellt. Du vet minions. Ursäkta. Alltså ska jag springa upp bakom bara tjo! Om du gör jag det, eller jag går och dödar Annie, hon ska fan inte få vara med, flickjävel. Hör ditt luder, hon är två levelar högre än mig. Är hon feedad eller? 762. Oh shit, vad nidlig. Hjälp, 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 hjälp. Jag försöker. Fint. Åh, går vi på Annie, nu går vi på Annie. Var det du som behövde hjälp? Hon kommer flasha över väggen. Ja, jag visste det. Kolla min arm, kolla min arm. Okej, vänta. Shit, det var Twitch. Jag tog henne. Ofta. Ja. Ofta den där gick igenom honom. Den var ju rakt på. Så honom. Nej, fitta. Tror jag träffa? Obviously not. Hur vet du det? Fan, vad segt alltså. Ja. 4-3-9 så jag är nöjd. 11-4. Shit. Wow, jag fick ett spjut i magen. Kolla här. Nej. Jag träffar båda. Jag har min ulti så jag skulle kunna... Akta spjut, den där skalar som fan. Oh, Warwick. Tagga långt. Nej, sådär nu. Okej, jag måste protekta dig, Vetling. Det är det jag tillför. Alla dem. Oj. Jag kör. Eller jag har min passiv. Skojar du? Jag dör nu. Du tror att du kan ta alla. Alltså jag försöker rädda dig. Du får gatta 30 HP. Det skiter jag helt i. Fan, stannar du kvar för dumhuvud? Spring då. Vad fan? Om du ska svika mig så får du sticka ordentligt. Du sa så gatta 30 HP. Det lät frestande. Ja men... Han var inte själv. Mm. Alltså om jag försöker skydda dig för att du ska fly, du bara, vi tar dem. De skadar inte på mig. Nej, för alla var på mig, Vretling. Tänk lite, för fan. Men vadå de skadar inte? Jag säger att jag kan ta ner. Jag tog in en Nidalee också, Gant. Men du började ju fly. Du fokar på att fly, jag fokar på att döda. Ja, jag flydde inte. Jag stod kvar som fan för att de inte skulle döda dig. Men du körde inte ut din fulla damage, utan det var mer av en passiv. Jag tankar.
Förstår du vad jag menar? Nej, jag dog full damage. Jag tror faktiskt inte. Full DPS. Ja, jag tror inte. Stick då. Fuck you, man. Jag kör med dig. Rövål. Nu ska... Kolla, Victor. Hallå, kolla, kolla vem som är blue buff. Link. Det där var skitstort. Kan den spawna om jag står här? Kan den komma nu? Varje dag vi krittar. Det är dags för turret dive. I hope you die. Dive, sorry. Tjej. Nidalee, lejonkungen. Jag vet, är hon på väg in? Med dronen. Ja, oh, deras Twitch är kul, alltså. Han jävla småglin, alltså. Rich, quitta. Fan. Så oh, gör man en... Åh, jäklar, vänta, är ni bara här? Ingen. Alltså, ingen i vårt lag har koll på någonting. Jag har koll på blue buff. På henne, Pantheon, på henne. Men är du dum eller? Hon är ju kef. Alltså Pantheon in Mies. Kolla på honom. Han åker på däng av Tibbets. Det är det som är kul. Han badar faktiskt någonting. Och han flydde. Jag ska försöka hjälpa er. Alltså han är dum i huvudet, Pantheon. Åh oh, herregud. Snälla, snälla, snälla. Jag tog i ett fel jävel. Jag fick en. Jag räddade dagen, vet du. Nej, men jag kommer dö när som helst. Jag vill inte ha McFeast på mig. Kolla min flykt. Ganska nice då. Dra bush och sen... Wow, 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 wow. Spjut jävel. Shit, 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 shit. Vad gör... Vad Vayne gör, det undrar jag. Jag kommer dö. Oh! Jag undrar vad Vayne gör. Jävla aim. Hon tog röd buff, det är bra Vayne. Duktigt. Hon är ju fan i blå i alla fall, den är min. Hon stod bara där, helt AFK. Jävla hore. Kolla den stat. 12-5-5. Så det suger här. Våran Victor är ju suger. Det är Twitch tillbaka förresten. Mm, jag märkte det. Han har grinat klart, tror jag. Det är bra att ta Nidalee, hon är inte jävla fan vad du skadar med ultin. Hallå, lämna en blue buff snälla när den kommer, om ingen har tagit den redan. Kan jag köpa något? Nej, vad? Blue buff väger ju spawna. Jag måste ha mycket koll på den. Och ni på torsk? Nej. Bra. Jag tar blue buff. Jag tar blå buff. Jag tar blå buff. You're AFK and you're fat. Jag vet inte vad jag ska... Vad fan? Blå buff var borta, men så var minionsen var kvar. Ja, men de gör så för att jävlas. De har janglat på... De har janglat på vår sida. Kom till mig, Plox. Kom till mig. Du, jag kommer aldrig hinna. Vet vart jag är? Spring då, Vretling. Stå ut och kolla och bara, ska jag ta killen? Det blir en lag. Nej, det bara, ska jag kåsa? Eller ska jag inte? Jag ska kåsa. Jag ska kåsa. Hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Gå på Nidalee. Var är hon? Fail. Alltså, akta er för spjuten, noobs. Nidalee spjut. De är fett lätt att dodgea. Fast hon har aimbot. Hon har aimbot. Ja, hon har aimbot, sa jag. Måste du gripa.
Ja, tack för KS. Wow, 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 wow. Jag råkade in Tibbets in mig. Spring långt. Ja, men du gör min passiv. Oh shit, men kolla här, kolla här. Okej, okay, det höll ett tag. Och så kommer du. Du tar dem också, det är det som är sjukt. Det där var. Aj, jävla svin. Aj, akta Twitch, du kommer dö. Tro mig, du. Nej, vad fan, Rättling, ger jag bara. Jag fick assist på alla, så jag har 15 assist nu. Det är lugnt. Hur fan kan du ha 18 kills? Du är lugnt. Du borde... Fuck you. Man tar vad man kan. Man ger ingenting. Du hade gjort det där med inte att jag varit manligt och dragit min ult. Där ligger jag helt slocknad. Jag gav den rakt i pannan på dem. All din high skada på alla, va? Alla som är i närheten, ja. Ja, jag märkte det, alltså. Det var tur att jag fick ner dem där i början. Annars hade jag varit körd. Mm. Nej, inte... Jag väntar på den där blue buff hela mitt liv. Jag väntar ja, på den där buffen hela mitt liv. Ja, varför tror jag tog den för? För du är ett sadistiskt svin och en våldtäktsman. Det beror på vad man ser på. Alltså, vi har bara lirat i en halvtimme. Då var det bara. Han lär sig på Warwick. Alltså, man har ju lite HP. Grejen är den. Jag behöver lite till. Jäklar, Nidaler. Jag ultar minions igen, för jag är tråkig. Ja, men jag går och väntar på blue buff igen. KS, största KS. Käften, jag KSade förut, så de kommer bli mad på mig, bara oh, you know what? Blitzcrank, he is a KSer. Och jag bara, nope. Gå på Annie, gå på Annie, fullt ut Annie. Va? Nej, jag vill ha så gatt. Kolla. Oh, pff, Pantheon är värst i EU, han är käft. Fan. Aldrig sett en så dålig Pantheon. Och han är hyfsat usen. Dog du? Ja, just klart det dog, du ragea. Wayne är bara... Wayne, du är inte heller så rolig. Wow! Aj, shit! Jävla skit! Jag blir silensad eller något skit. Jag kan inte använda min ulti. Kolla Annie, kolla Annie! Mother of God! Hon står bara där. Jag är Tibbets, eller han försvann. Jag vill inte tanka minions. Det känns värdelöst. Nu börjar jag få lite ability power. Alltså. Hur fan kunde jag inte ta Annie? Du har ju inga ability power alls. Va, nej, jag köper bara mana. Jaha. Alltså, är det mana som har ability power? Alltså, skillar dina... Nej, det gör inte min attack bättre. Men det fixar mitt HP för att jag är tank. Ja. Eller jag kör tank. Åh, oh, nice. Suppressen. Åh, oh, två på en. Nej. Var fan är du då? Där var du. Det är för sent. Jag springer runt, jag är galen. Aj, jag missade det här. Aj, jag försökte plocka honom. Gick inte. Aj, Annie har fullt HP och två buffs nu. Fan, gick det ihop? Ja, hon tog ju mig. Kolla här, kolla här. Åh, hur fan kunde hon se mig? Twitch stod i busken säkert. Nej. Hur fan såg hon mig? Det där var bara fel. Har de vårdat eller? It's time for me to get blue buff. Yeah. Nej, men snälla, snälla, jag ska döda dig på riktigt. Det var inte så snällt. Tänker Vayne solar Baron här. Vayne solar Baron! GG. Nu går de och tar Baron. Nu ska bara döda våra minions. Ja, de tar Baron. Rusha Baron.
Ruscha bara. Jag ska försöka dra in armen. Nej, de tar. Gör de inte, de bara väntar här eller? Vad fan är det där för jävla fönt? Dra armen rakt in i busken framför dig. Där. Den här. Det var ju... Det är fint grabben. Shit på Warwick. Warwick och Twitch, alltså alla är så fraggåta så ni lämnar mig. Dryga jävlar. Han väntar på att min pass ska ligga av. Där, jag fick honom. Fuck you. Ja, du har den blue buff. Jag kan inte tanka, min passive är inte på. Ja men vita, vi har Vayne. Hon kan tanka. Ja men ärligt, hon har skitmycket lifesteal. Åh. Och så har hon Madrids blöd nu. Okej. Just det är jag som kommer till tanken. Eller jag. Pantheon kan tanka, han blockar tillsammans. Ja, hon är redan död i alla fall. Hon? Ja, Baron är en hon. Nej, hon är en penis. Ja, det är hon. Hur fan tänker du? Ah, bitch got a pee. Nej, jag ska. Det är mina konspirationsteorier. Ja, ah, vi säger så. Nu ska jag köpa Trinity Force. Ska jag skada någonting alls? Vänta. Okej, jag har en blue buff. Bara ha till mig. Shit, jag har... Nu waste jag mig lite. Och jag står och boxar med blue buff. Shit, jag har någon health region eller vad fan går mitt HP upp? Alltså man undrar ju liksom. Nu har jag två buffs. Här kommer jag över. Klumpigaste jäveln någonsin. Shit, jag är ju fan. Jag har asmånga buffs. 1, 2, 3, 4, 5 buffar. Alltså jag har fan aldrig mött en bra Nidalee. Och sen jag mötte en bra i 3v3. Jag mötte en bra Nidalee. Kolla våran Pantheon. Vad han har köpt. Nej, jag har ingen lust. Fint, fint. Har du vann eller? Pantheon för tanka, jag boxar turrets. Shit, jag kan inte tanka turret än. Jag är helt sjuk. Nu tankar vi grabbar. Shit, de dör ju noobsen. Spring mot mig. Var det noob? Spring mot mig, jag kan ta henne. Där. Vad snackar de om? Oh shit, här var Twitch. Sopa. Nej men jag har min passiv, kolla mitt HP nu, det är min mana. Fint, fin KS men ja. Ja men det är lugnt. Ja det är jättelugnt. Jag gillar, jag försöker få mycket assist, så det är bara nice. Nu är det dags att fixa guld. Jag liksom... Kom med turret, vi ska vinna nu. Det är dags. Ja, ja men vi, jag drar ner. Jag måste ta turreten, just det. Alltså... Ja men kommer det luder. Ja men alltså, du måste ju tänka på summoner statsen liksom. Ja oh, nice, jag dör nu. Ja det fick jag. Jag drog min ulti på dem i alla fall. Ifall du vill ha kills. Vad snackar du om? Summoner stats? Eller kanske mina stats? Efter den här blir Guardian Angel eller jag kommer inte hinna. Lol. Bitch please. Hjälp av fan. Kolla Monster Blade. Alltså Ricola, du jagad alltså. Shugata springer ut som en dåre bara. Hur vet du det? Jag såg honom, han ser galen ut. Det är ju det.
Han är fortfarande efter mig. Jag vet inte fan. Jag tror han drog tillbaks. Ta den där draken nu, då får jag tillräckligt med för min Realize Scepter. Oj, fail. Vad ska jag dra för sista item? Vad brukar jag köpa? Jag ska köpa Guardian Angel. Den är bra för mig, men inte för dig, för du är lite små squishy. Kolla Annie, hon är så. Vad fan är du HP? Du har fan mer än mig, tror jag. Varför klickar på den där igen? Ja, du har mer än mig. Jag har 1000 mer än mig. Ja, men min passive, det är den som gör allt. När jag får lågt HP så får jag fullt igen ett tag, fattar du? Eller nu får jag fullt, eftersom att jag har mer man än HP. Därför ska jag köpa Triforce. Ser ni, vart går vi? Jag går här. Jag ska försöka se om röd buff är här, det skulle man ensam. Boom! Det är box, vet du. Shit, jag vill sänka Annie alltså. Verkar gå sådär för Victor alltså. Varför junglar jag? Jag är fan max level. Just det, jag vill ha pengar. Ja, deras, våran Victor är ingen bra. Ska gå in i deras bas och vara ninja. Tjock ninja. Nej, sumo. Bra! Jag är superminions, de stöder mig. Alltså ska jag dra tillbaks dem? Vad fan händer med min fisk? Vet du fan, men fly för fan, du kör. Jag är gangster, nej! Jag är ju gangster! Wow! Wow! Jag är gangster! Silence! I kill you! Nej! Jag tog en, tror jag. Nu är Triforce. Guardian Angel Armor, antar jag. Där kommer dra till 100 giga. Magic Resistance. Kom igen, nu vinner vi! Minions, do your thing! Mortal Kombat! Nej, det är med K. Combat! Makes no sense, ass. Kolla ni där, det jävla djungeluder, filipinluder, kan inte i djungeln ner, kan inte ett träd. Pull this however it's been. Va? Va? Ja, gotta pullish. Jaha, måste du polakera dina stats? Vad sa du? Måste du polakera dina stats? Då polakera. Jag vet inte fan, det stavar säkert sådär. Polera? Nej, du ska polakera. Varför är alla creeps döda? Kolla jungle. Det är typ 4 levande. Hallå, varför ger alla i vårt lag bort härifrån? För de är dumma i huvudet och fega. Alla har fullt HP men de väntar på vi mig. Vi borde gå bären igen. Okej. Jag tankar. Nej, de har tagit. Nej, de tänkte. Jag solar. Där är Warwick. Kom mid, så dödar vi allt som finns här, okej? Okay? Varför då? Jag tror du börjar få en seriös aggro snart. Nej, de kommer att försöka ta mig nu. Jävla lifesteal! Nu knäpper jag honom. Ofta är det ett skadat skit. Oh shit, jag är död! Spring mot mig. Jag sprang åt andra håll nu. För jag brukar göra så. Där, ta han. Fint, han ställer för, han kan döda mig. Håll dig nära mig. Nej, jag är så gött. Ja, men... Jag tänkte dra armen och KS. Nu fick fan hon tillbaka. Men Twitch kan ta mig när som helst. Du måste hålla dig nära mig. Ska vi gå och vinna? Du är min lifeguard. Ska vi gå och vinna? Twitch kan ta mig på en sekund. Men vi går och vinner då. Va? Är Twitch död? Nej, han är säkert bakom mig. Oh, vad spelar det för roll? Okej. Nej, jag kan inte tanka turret. Jag är inte ens min passiv. Men vilken turret, Ludvig? Okej. Vänta, vi tar ner den. Nej. Du får tanka.
Bra. Jag kommer att stanna liv. Jag dansar.